Så jävla! Du, är du nöjd med att ekot fortfarande kvarstår? Ja, jag gillar det. Det känns lite kyrkligt och andligt. Vi har försökt kalibrera ljudet så gott som det går. Men när man sitter i domkyrkan, då är det lite svårt. Ja, precis. Det blir lite eko. Men här, jag försöker få Jonas att höras mer än mig. Men jag har tenderat till att ha en högre röst än alla andra människor. Ja. Jag pratar jävligt högt. Så jag försöker att hålla tillbaka mig själv och luta mig lite längre tillbaka. Så kanske det går. Men dagens episod vi ska tala om är censur. Det är väl härligt ämne. Censur. Det var du som ville prata om, så det får du börja. Ja, jag gillar inte censur. Nej, men vad är det för censur du inte gillar egentligen? Förklara, Jonas. Just när det gäller konst, film, musik och sådana saker så tycker jag inte att de ska lägga sig. Då ska jag ställa en följdfråga. Mm. Vad är censur för dig? När någon anser att något är stötande. Mm. Vilket jag tycker är jättekonstigt. Men man censurerar ju inte komedier för att skämtet är för kul. Och då fast känns det gör man ju nu för tiden. Alltså om du kollar på komedi idag jämfört med komedi med förr. Då är det ju så jävla. Ja, men det är inte ofta att skämten är för roligt. Utan det gör att man ser kanske en penis. Ja, men den där Curb Your Enthusiasm som jag rekommenderar. den går ju över alla gränser som finns i censur. Men han kommer ju undan. Men han kommer ju undan på grund av en judisk härkomst. Mm. Och han kan skoja om det. Ja. Och jag tror att om man tillhör en minoritet. Jag gör en citattecken. Ja, exakt. Så är det lättare att skoja om saker och ting som är mer... Ja. Förbjudna för andra människor. Ja, vi kan ju ta dödsmetallbandet Cannibal Corpse. Mm. Deras omslag blev censurerade. Mm. Men så är det jag tycker liksom heter ett band Cannibal Corpse och de sjunger om... Vem fan var det som berättade om det på jobbet bara för någon dag sedan? Då ska vi inte räkna med att... Guns N' Roses, Appetite for Destruction. Ja. Första originalutgåvan finns ju inte kvar. Har du sett Appetite for Destruction originalet? Det är den när det hoppar upp någon grej bakom ett... Det är någon jävla demonisk alien-gubbe som kommer upp och så är det en halvt naken kvinna som ligger framför. Har du sett den? Ja, precis. Den är ju en specialutgåva. Sen bytte de ju ett jävligt, så bytte de ett jävla korset med de där dödskallarna på. Ja, just det. Det originalutgåvan är skitdyr idag. Det är inte ens jag tänkt på. Samma sak med Bon Jovi, Slippery When Wet. Ja. Då var det ju en kvinnoröd tror jag, med vatten på den och liknande. Mm. Den fick de också censurera. Så alla de här specialutgåvarna som kommer ut då, man äger en kopia av dem idag, då är de värda jävligt mycket pengar. Det kan jag tänka. Och tala om censur, för det har ju med censur. Ja, absolut. Och sen tänkte jag också när det gäller, det är direkt när man censurerar man böcker. Har det förekommit, vet du det? Svår fråga, för jag läser ju ingenting. Nej, jag tänkte på American Psycho, den är ju ganska brutal som bok. Däremot jag tror möjligtvis att man kommer undan med mera i boksammanhang, eftersom att folk får fantisera. Ja. Det är liksom inte grafiskt. Det är oftast det grafiska de censurerar. Ja, ju sjukare huvud du är, desto sjukare blir ju boken. Exakt. Så. Ja, precis. Alla har ju tolkning. Alltså, allting man läser och hör och ser, det tolkar du ju själv. Ja. Om du läser en bok så är du riktigt sjuk i huvudet så kan du säkert... Men sen är det också... Det är därför jag inte läser så jävla mycket, för jag ser att orkar inte tolka. Men sen är det ju folk som inte kan göra skillnad på censur och till exempel director's cut i filmer. Det är ju inte riktigt samma sak. Vilket folk tror. Nej, fast i många gånger, mångt och mycket så är ju oftast director's cut lite mera, brukar vara lite mer brutal. Ja, eller en massa onödiga grejer som kanske tillför storyn. Ja, men då har vi som typ Donnie Darko och director's cut som jag tyckte var bättre än originalet. Ja. För att den förklarar mer ingående om det här med tidsresor. Ja, precis. För de som inte har sett Donnie Darko, jag tänker inte säga så mycket mer, men jag tyckte att... För de som säger, jag fattar inte Donnie Darko, jag förstår inte den här filmen. Det ska man inte. Nej, eller hur? Det är lite sån film. Du tolkar den precis. Ja. Det är precis som vi pratar om, tolka böcker och så vidare. Man tolkar precis individuellt. Men ta Krug Lady, hon med brevlådan. Ja. Vissa tolkar henne på hur många olika sätt som helst. Vem hon är, varför och när. Och... Ja. Det är massa sånt där. Jag tänker inte dyka djupare in exakt på vem hon är. Men hon är ju den som rör till det ganska duktig faktiskt. Jag tycker det som rör till det mest för människor, vad jag fattar det som, är ju de här som inte fattar det. Det här med tidsresor. Ja. Cellardor. Mm. Och den där skiten. För att i Director's Cut så är det ju mer beskrivligt om liksom tidsresor som sådant. Ja, just det. Eller de pratar ju mer djupgående. Jag tror att man snackar med någon lärare och sånt där. Fan vad grov du börjar se ut förresten. Ja, jag tränade. Det märks. Ja. Vilken jävla skillnad på en gång. Själv har man ju liksom gått tillbaka med det där. Jag har märkt att Jonas kom in här. Att han ser mycket grövre ut än han brukar göra. Brukar vara liten och tanig. Jag har ätit på kokotaj. Jag var ju duktig på kokotaj idag. På tal om... Ja, censur. Ja, det är ju för sig. American Ja, jag tänkte jag redan till. Ja, jag lade tråda. Och Matti har ju ingenting förutom en Donnie Darko affisch. Ja, men den är fin. Och jag hade ju en, eller har ju, ja, nu vet jag inte riktigt. Den är väl hemma nu, tror jag. Hoppas det. Ja, Matti skulle få en American Psycho affisch av mig. Mm. Köpa för en billig penning. Mm. Och så gick jag och tjejen och käkade på Gogotai. Och sen fick jag ryck och glömde den där. Mm. Så jag har
nästan tagit med din affisch. Mm. Jag kommer ihåg den. Den kom så långt som till Kokotaj. Den kom på 100 meter, så glömde jag bort den. Hur fan lyckades du med det? Nej, du var ju på en restaurang. Ja. Då om något är man ju så här medveten om att ta med sig extra saker. Jag var väck i huvudet. Det var det? Ja, mättnad. Det var alltså så här, en slags matkoma. Ja, precis. Sen var det ett annat sinnestillstånd. Ja. Så blev jag så jävla. Jag hade den i en sopsäck. Som jag hade stallt i det hörn. Om den hade varit kvar hade de kastat bort den. Ja, får vi kolla i kassen tycker jag. Har du inte gjort den? Nej, Josefin hittade. Ja, men var det någonting i kassen? Ja, det var kanske. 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 Jag tror fan min lärare sa kanske. Det är en dialektal sak. Ja. På tal om på tal censur, det är mycket självcensur på internet nu. Hur menar du då? Att folk inte riktigt vågar säga vad man tycker. För så att är det, man inte, måste... bara, det inte, bara, inte bara internet? Nej, nej, men där, är det ju, där märks det väldigt väl. Om du kommenterar saker på Facebook, bara bep. Jag får inte prata om... Jag vet inte riktigt om det räknas som censur. Men det... Ja, men prata om det här med självcensur. Det jobbet jag gör nu får ju censurera mig själv hela tiden. Ja, så är det. Och det är censur för mig att prata om jobbet. Ja. Och, och det här med GDPR har gjort ännu mer censur. Så egentligen har jag insett att vi har säkert pratat om saker och ting i tidigare avsnitt som inbegriper, eller som GDPR inbegriper, som vi skulle tekniskt sett skulle kunna få problem med. Fast du har ju inte nämnt något specifikt samtal. Jag har ju nämnt namn. Och jag har kiss i påse och så här. Ja. Tekniskt sett så skulle de kunna liksom, förstår jag menar. Ja, ja. Nu tror jag inte att de kommer att göra det. Nej. Men jag säger bara att enligt GDPR så får inte ens nämna namn, du vet. Vet du sjukt kroppsbyggnad, på fritidsgården, vet du sjukt det är där? Nej. Om man ska göra reklam för en fritidsgård är det ju bra att visa hur... Min hund som halvt vomerar i sängen. Hade hon astma eller vad? Jag tror bara hon snickade sina tassar och fick sina hårboll. Jo, vi får ju inte... Fritidsgården har ju en Instagram. Aha. Men vi får ju inte ta kort och lägga upp där det är barn på om inte barnens föräldrar har skrivit på en RDGP-lapp. Jaha. Vad sa du att hette? Sa du RDGP? Vad heter den där jävla GDPR. GDPR. Vad sa du? Blandade ihop bokstäver. RGB, eller RGB, det är red, green, blue. Ja, det är ju precis. Jävla... Ja. Nej, så jävla. Vi får liksom inte lägga upp bilder. Nej, på hur kul barnen har där. Utan tillåtelse. Ja, alltså, GDPR är väl bra för i vissa avseenden. Mm. Det är ett helvete för företagen. Ja. Du kom, fick du ett sådant massutskick från alla så här. Ja. Nu har vi ju ändrat att du måste godkänna det här. Och tjejen har ju företag. Hon är ju knäckt på det där i början. Asså? Ja, det var ju ganska... Hur har du fuckat för henne då? Jag kan inte det alls. Men, alltså, vi fick ju ta kurser i GDPR. Ja. Eftersom att vi lärde oss... Då har vi med att kunderna har väl massa rättigheter och skyldigheter hit och dit. Och, men vi får ju inte prata om någonting i princip. Vi får inte ens nämna liksom... Jag får ju tekniskt sett inte ens prata om min arbetsplats och vilka som jobbar där, hur de ser ut. Jag får inte nämna folk i namn. Eller det är jättemycket som är hemligt, mer än vad jag trodde. Det inbegriper så jävla mycket, alltså folks höjd, vikt. Det där är jättetantigt. Ja, det är en extrem censur. Ja, verkligen. Men jag kan också se det positiva med det, för att du har mer privatliv som människa. Ja. Så det finns... Du skulle kunna stämma någon, eller de skulle kunna ha med problem att de snackar om dig. Så att från det perspektivet så är det skitbra. Men från ett företagsperspektiv så är det skitbra. Är det den dagen som även inbegriper att man inte får lägga upp memes och grejer och kändisar hur som helst? Nej, det är väl den paragraf någonting, vad fan den nu heter, 13, jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Ja, just det. Då när de ska censurera copyright, eller skiten då? Precis. Ja, nej, det är någon annan. Varumärkesintrång. Men det är en jävla, ja men det är någon internetbajs. Jag kommer inte ihåg det var nu, men det är någon sådär... Jag kommer inte ihåg vad den heter, men heter man så här paragraf någonting. 19, 13, jag kommer fan inte ihåg vad den heter. Är det när vi gnisslat på stolen där ute? Jag har en gammal relik på typ 40-talet. Som så här, du kommer ihåg den här pallet, man kan fälla ner den stegen. Ja. Lämnar den kvar den här när jag flyttade. Just. Den är faktiskt asbra. Ja. Jag tänkte imorgon när jag ska rolla den här väggen här. Jag tänkte gå och köpa så sagt, en kulör bara den här färgen, väggen här. Då ska jag istället för att den här jävla teleskop... Skiten som man ska sätta på rollen kostar 129 spänn, bara den. Men roller kit kostar 40 spänn, 39,90. Då tänkte jag att du kan lika gärna, eftersom jag bara kör en väg i början, så kan jag lika gärna använda en fotpall och stå där uppe och mecka. Mm. Eller vad tror du om det? Jag tror jag behöver en teleskopantenn. Antenn? Teleskop? Antenn? Tror jag behöver en teleskop stång? Ja, kanske. Det kanske blir bättre då. Det blir ju lättare. Det kommer ju underlätta mig som fan. Inte för att jag vet vad de är censur i, men... Nej.
Men censur inom film, jag vet inte knappt om det finns kvar. För jag vet inte hur det funkar, ifall Sverige har en egen censur och USA har den. Vi med, fast det är så absurt också. Det finns jävligt mycket brutala filmer i USA. Alltså, censuren har, den är konstig, censuren idag. För idag är det andra saker som censureras än förr i tiden. För att när vi var unga, då var ju motorsågsmassakern förbjuden i Sverige. Ja. Det skulle ju inte hända idag. Nej, knappast. Den är jävligt lam egentligen. Ja, eller hur? Så att tekniskt sett så är ju censuren mera, de har lättat lite mer på filmcensuren, känns det som. Ja. I vissa avseenden. Inte när det förr. Däremot så när har det de... Förr, när det gäller nakenhet så är de ganska i USA. Tuttar i Kina då? Och Japan? Pixlar de ju. Och då är det riktigt porr de pixlar. Ja, jag menar det. Det är ju också jättebisarrt. Då köper folk porrfilmer med pixlade penisar och vaginor. Ja. Men sitter de och masturberar till det. Ja. Det är en konstig censur om inte. Den är jätteknepig. Det är ganska uppenbart vad det är de har censurerat och pixlat. Ja, det är väl det. Jag tycker faktiskt. Tror du det är GDPR som gäller det då? GDPR-porr? Ska man göra det? Man avslöjar ju inte organets storlek. Nej, det är sant. Så på ett sätt så spelar det ingen roll vilken storlek du har på din penis. När du kollar på porr vanligt, då får du se, ja, då får du se manslemmen. Då behöver de inte ha någon peniscasting på porr. Tekniskt sett så behöver de inte ens knulla. Nej, det har jag inte. Vi, alltså mina, du har sett mjukporr, du kommer ihåg mjukporr, det var hans Playboy-channel när vi var unga och då var det mjukporr. Då fick man aldrig se själva samlagen, man fick aldrig se penetrationen, men man såg folk som idkade samliv. Mm. Som låg med varandra, men de simulerade ju sex oftast. Precis. Eller också var det en hårdporr film man hade klippt ihop och som började tagit bort de där nära close-upsen på. Men just japansk porr till exempel som du pratade om, eller kinesisk porr, vad fan, är det japansk eller kinesisk förresten? Eller jag tror det är både och. Asiatisk. Kina har ju en ännu värre censur än Japan har. Ja. För i Japan har de mycket hentai-porr och sådär. Det har de såhär sjuk jävla på, spyporr. Ja, de är jättedär, de är extremt. Jag kommer när jag växte upp så, när vi satt och kollade på den här, vad hette den jävla gore? Ja. Vad hette den jävla sidan? Ogrish, och det var best gore. Ja, men vad fan hette den jävla, som jag skickade länk till på för några dagar sedan, eller för några veckor sedan? Hette den gore? Vad fan heter det? Ja, det är en skitkänd sida i alla fall. Du och jag har suttit och... Den har funnits i sen, ja, början av internets begynnelse. Mm. Men där kunde du hitta massa jävla... Jag vet inte ens varför jag kom in på den. Nu har jag tappat helt... Du pratar censur och porr och spy. Och jag ja, just det. Och då på det här, så, tack Jonas. Då var det ju så att där hade de med sig spyporr-länkar ibland. Mm. Så här, och då kunde man klicka på det. Och då var det oftast asiater. Som satt och spydde varandras munnar och åt spyor och bajs. Sen var det här Two Girls One Cup som jag hört är fake. Har den? Alltså. Jag vet inte om den är fake eller inte. Alltså, jag vet inte om den fick ju en reaktion. Jag vet inte om den är så pass... För oss är det ganska färskt i vårt minne ändå. Mm. Jag tror inte det är jättemånga som kommer ihåg. Men jag skulle säga det. Jag tror inte att de som är födda 2099, de vet nog inte kanske till och med ens om den. Nej. Jag märker det på min arbetsplats att... Nu bryter jag inte mot GDPR, men jag säger bara att det är mångfald på mitt jobb. Mm. Det kan jag säga. Och det är väldigt mycket åldersgrupper. Ja. Och jag är ju gubbe i princip. Ja, du är jag. Så att jag är seriös. Jag var ingen av min lärare, han var 37. Och ja, de som är i typ min ålder är oftast typ HR eller chefspositioner. Mm, eller liksom de har klättrat. Ja, exakt. Och jag är på noll. Jag börjar på noll. Men det är ju skönt på ett sätt. Då kan du släppa jobben när du kommer här. Alltså, jag känner ändå att det är ganska skönt att komma in som en... äldre man, de sa att det skulle vara en fadersgestalt. Mm. Berätta den anekdoten för dig. Ja. Vi hade här. Att de ser mig som, de vill att jag stannar kvar länge då. Det är bra att det finns en äldre människa. Ja, du har ju ålderssnittet. Mm. Gör det. Ja, jag ökar mångfalden. Mm. Men också, det känns på något sätt som att bara för att jag är äldre så har jag en annan respekt. Alltså folk respekterar mig på ett annat sätt. Censurerar du dig själv något på jobbet? Jo, ja. Jag sa ju det förut att jag får ju göra det. Mm. Man kan ju inte vara riktigt 100% vem man är. Nej. Men ändå så är jag ganska öppen med folk. Alltså, det beror ju på. Till viss del. Så jag får ju censurera mina sidor i telefonen på folk. Det får jag uppenbarligen på det. För att vi ska vara professionella. Liksom. Det är kundbemötande vi pratar om. Så att det spelar ingen roll vad de säger till oss. Så kan ju inte vi behöva, du vet, kalla folk tillbaka saker och ting. Nej, precis. Men det är, ja... Jag har hört anekdoter om folk som har spårer också. Det beror på hur långt man går. Mm. Men i princip så liksom, även vid personangrepp så ska vi ta det liksom. Ja, jag vet. Det värsta vi kan göra, det är att lägga på. Ja. Så att går det för långt, då lägger vi på. Det är liksom, så att ja, om man pratar om självcensur, självklart.
Du vet ju hur jag pratar. Ja. Och du vet hur jag skulle kunna prata. Precis. Och jag skulle kunna knäcka en människa. Och jag skulle liksom lätt kunna... Jag tyckte det var iskallt det du berättade om. Utan du kan berätta om, du jobbar inte bara. Jag kan inte sparka, men du kan berätta din anekdot om när du jobbar med telemarketing. För Jonas här också har gjort det, så han kan ju relatera lite grann till mig. Ja, vilken av dem var det du menar nu? När du ägde honom. Det tycker jag var bra. Ja, just det. Den fick jag också jävla bra. Så riktiga jobb. Precis, då satt jag ju och tog emot samtal på... Jag undrar om inte jag satt på Vattenfall, elbolaget. Var det så? Ja, jag tror jag satt på det. Så ringde det in en gubbe och var så jävla arg och otrevlig. Och... Det är många sådana. Ja, jag tycker du ska skaffa dig ett riktigt jobb istället för att sitta med en sån där skit. Så frågade jag bara, men vem skulle du ringa då ifall du behöver hjälp? Och då han liksom... Det var ändå ganska fin... Ja. Alltså ett fint sätt av dig att äga honom. Ja. Men du ägde honom, men det var ändå så här... Du ställde honom... Alltså du ställde honom, vad ska man säga, mot väggen, vad säger man? Ja, men, ja, han visste inte liksom att komma tillbaka där. För att... Han hatade mig för att jag jobbade med mitt jobb som han ringde till för att han behövde hjälp. Mm. Han var ju orolig. Ja, men så är det ju, alltså, så är det ju. Ja, det var ju massa. Alltså, det är ju mycket sådana samtal. Och det är det som är grejen, att man får liksom försöka förklara för kunderna att, liksom, att det är inte jag, det är inte mitt fel att det här är som det är. Nej. Utan att jag är liksom inte först i ledet att hjälpa dig med det här, jag kan inte hjälpa det här problemet. Man försöker, vi ska bara försöka få kunden att förstå att, liksom att det här är utom vår liksom makt. Det är ingenting vi kan göra åt saken, men så här är det. Men då kan folk bli skitat förbannade på dig. Ja. Och då känns det jävligt märkligt att man blir personangrepp på någonting som jag inte kan göra någonting åt. Utan jag sitter ju bara där liksom och försöker hjälpa dem, precis som du sa. Mm. Men det du gjorde var en jävligt snäll comeback. Liksom. Ja. Så även fast du ägde honom så var det inte ett elakt sätt att äga honom på. Det var jävligt snygg. Mm. Jag skulle kunna tänka lika snyggt som du. För att jag tror det där skulle man komma undan med. Ja, det gjorde jag. Jag var ju inte otrevlig. Och... Nej, och du fick ingen repressalier eller någonting. Nej, inte då. Jag fick lite så här gnäll ibland. För att? Jag kunde liksom bara, men fan är du så otrevlig för? Du sa så? Ja, jag är alltså, jag har ju svurit. Men då har alltså, jag hade ju jobbat där 10 år. Liksom, sista året. Jag orkade inte bry mig. Det har ju kommit svordomar ur mig. Mm. Men då har det också varit för att jargongen har varit så. Den kunden jag pratar med, han vet sitt jävla, du vet, jävla fint väder idag. Du vet, ungefär sådär. Och då hör man själv, man kan ta den tonen utan att den personen frågan blir liksom offended av att man säger så. Så det är ju mycket som man får liksom prata, ju aldrig varit problem för mig. Så kallprata är det lättaste av allt på jobbet. Det är absolut inte svårt att liksom... Jag menar, jag har fått kunder som liksom gör saker och ting utan att jag ska berätta för mycket, utan att jag ska försöka några GDPR-lagar. Så har jag ändå haft kunder som har liksom gjort saker och ting under tiden vi har väntat då på att de ska göra vissa saker, så har jag kallsnackat. Mm. Det har ju inget med det att göra på det sättet. Men just när det gäller... Har du sett Little Britain någon gång? Komediserien? Nej. Då är det ju en receptionist i en... på ett sjukhus. Mm. Och hon är ju en sån där sjukt tråkig människa. Och det måste man väl se för att förstå. Jag trodde du hade sett det. Varför tror du det? För att det är engelsk sjukhumor. Jag har skitsvårt för engelsk humor. Ja, det hade jag också. Förutom Fawlty Towers. Den tycker jag är enormt bra. Ja. Det är också en serie som jag kan se om igen. Ja, där kan man snacka om att de också tänder lite på gränserna med censuren. Du vet, det avsnitt när han... Ja, det är ju, när han går runt och är... Det är någon tyskare där på andra. Ja, så klankar han ju ner på spanjorer med sin... Ja, just det. Emmanuel. Det är möjligt att den komedin inte skulle funka. Nej, idag. Det hade den inte gjort. Det tror jag inte. Jag tror folk skulle bli kränkta som fan. Fast alltså, sen så i England så är de lite mer lätta på det här med moral. Fast, vi pratar om censur igen. England har förbjudit porr. Ja, all porr. Ja, så, men det går ju att gå förbi det där också. Men, ja, mycket VPN-tunnlar. Ja, visst. Och det är ändå bara egentligen bara klicka och liksom, alltså det är ju, sånt där går ju att gå förbi. Men jag menar på att, jag var lite chockad faktiskt att de censurerar pornografi i England av alla ställen. För där som sagt, kommer ju Fawlty Towers från och Monty Python och så vidare. Och de har ju, alltså om du kollar bara på den här filmen om Jesus, Life of Brian. Åh gud. Den är ju jätteprovokativ mot kristna. Oh ja. De driver ju jättemycket där. Vart den förbjuden i typ Rom och sådana grejer? Det måste de ha blivit. Vart den säker? Men du vet när scenen de ska stena. Mm. Och de alla börjar kasta stenar och grejer. Who threw that rock? Du vet det där. Ja. Alltså, genirull. Den är ju... Alltså Monty Python var ju... Alltså, som sagt, brittisk humor. Jag gillar den. Sen har jag försökt mig på den brittiska versionen av The Office.
Men jag tycker inte att den är lika bra som den amerikanska, faktiskt. Nej. Jag tycker om Michael Scott och liksom Dwight Schrute och de här. De är mycket mer roliga karaktärer. Jag har inget emot Ricky Gervais, eller Gervais, hur uttalar man sig? Jag tror den. Gervais. Ja. I alla fall, hans namn, eller hans namn, hans serie var ju original, engelsk. Men jag tycker inte om den engelska Office, det kommer jag säkert få massa skit för. Men jag tycker inte om den engelska Office som jag tycker om lika mycket, den amerikanska Office. Var det han som gjorde En idiot på resa? Ja. Ja, den var ju också jävla rolig. Ja, ja. Den var roligare än The Office. Ja, det tyckte jag. För då var det ju verklighet. Ja. Då var det lite som, vad heter den, eller Ullared-serien. Ja. Och han hade ju sin kompis där hela tiden, som han är jättebra kompis med, som han hela tiden bara utsatt för skit hela tiden. Det var ju det som gjorde roligt, men det är lite Kenny vs. Spenny vibe, liksom att det är reality-tv, den är som bäst. Den borde ju blivit tokcensurerad egentligen. Men den kommer ju från ett land som Kanada. Ja. Och där har de ju löst släppta lagar. Kolla Tom Green. Men du Rejan är det stig och trän bläckfisk på huvudet på. Alltså. Ja, men alltså, jag menar, där kan du snacka om, där tror jag de har ännu bättre censurlagar än någonstans i världen. Ja. För att en show som Kenny vs. Spenny, den fick ju visas på liksom, i Amerika fick den visas på sån här betal-tv, tror jag. Ja, det var sent på nätten. Ja, det gick inte på konstigt. Det var inget, absolut inget som kunde visa på vanliga tv-sändningar. I Sverige så skulle det kanske funka på vanliga SVT och de här, kanske TV4 möjligtvis. SVT i alla fall. Public service är ändå lite mer lenient när det gäller lagar, alltså censurlagar. Mm. Där kan vi se tuttar och kukar och grejer, och det är okej. Okay. Ja. När Snippan och, vad fan heter det där, barnprogrammet? Snippan och Fittan, vad fan heter det? Snippan och, vet du vilka jag pratar om? Ja, precis. Det var ju ganska så här, det var ju värsta kontroversen kring det där. Charles Nonsens hade vi ju. Ja, just det. Vi pratade ganska igår. Ja, just det. Det skulle ju aldrig kunna komma idag. Det hade ju... Alltså, jag fattar inte ens hur han sålde in till det. Nej, det var SVT, eller hur? Ja. Det är ju hur knarkigt som helst. Ja, det var, jag var mycket sjukare än vad jag minns. Ja, men svart, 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 svart. I den som inga bara ska ha. Det är, alltså, det kommer att ligga och sjung i skolan. Ja, den är så störd. Det är det sjukaste. Men jag fattar fortfarande inte hur han kunde sälja det till SVT. Nej. Eller då heter det inte SVT, det heter TV1 och TV2. På den tiden. Men om vi ska återgå till det här med barndomsserier. Så fanns ju även då Sommarlovsmorgon, som var ganska sjuk. Thomas, du kommer ihåg det här avsnittet. Det kommer jag aldrig glömma, att Thomas Leva gifte sig med sig själv. Ja. Det var ju absurt. Det var ju helt konstigt. Det var otroligt märkliga program när vi var små. Nu gillar jag ju Thomas Leva, han är jävligt udda. Men det var ett jävligt märkligt program för barn. Ja. Det han höll på med var ju sjukt. Var det mer som gick? Det gick ju... Också så här, med tanke på... Så här, dagens feminism och såna grejer. Ronny och Ragge skulle ju heller inte kunna komma idag. Sant. Möjligt. Nej. Att de objektifierar och pök grejs. Jag tror att det skulle säkert vara någon slags kontrovers och arg insändare i Aftonbladet eller liknande. Men jag vet inte fan om... Men nu är det ju många som gör sina sketcher och sånt och har på Facebook och Instagram och YouTube. Exakt. Det är ju ingen som behöver bry sig om. Fast det är det. Jag tror att censuren kommer en följd senare alltså komma till internet också. Men det blir ju mer och mer liksom GDPR och det här paragraf, vad det nu skit heter. Censuren smyger sig på. Ja, sakta. Och jag tror förr eller senare så kommer det vara liknande censur på internet som det är på TV och media och så. Mm. Men det skillnaden med internet är att man kan alltid kringgå det på något sätt. Ja. Det är lättare att kringgå censur på internet än det på en TV-kanal. För ja, visst är det liksom, ja, som du sa, VPN och så vidare. Man kan sitta på... Däremot när det börjar bli pengar inblandat, då kan det nog bli svårare. Då kan du säga bli återbetalningsskyld hit och dit för att du... Ja, men vi har ju tagit ett exempel, på våran podd. Ja. Jag tror inte att det är så lätt för oss att hitta sponsorer. Nej. Om det är någon som lyssnar ute som skulle kunna tänka sig ett förslag på en sponsor skulle kunna ha, skulle det vara bra. Men jag är svårt att tänka mig att det vi pratar om är så jävla... Så att det blir så jävla... Och vi har ju faktiskt tänkt på det. Och vi har ju börjat självcensurera oss själva genom att välja saker med saker och personer vi absolut inte kan prata om. Fast det skulle vara så otroligt och kul. Och ord också. Det ska vi inte ens gå in på. Men det är... Vi får bita oss själva i tungan ibland. Nej, men de absolut roligaste anekdoterna kan vi faktiskt inte berätta. Nej, tyvärr. Det är jättebra. Jag tror inte att du bröt på GDPR när du bröt om Wofoff. Ja, fast... Faktiskt. Ja. Du sa ingen namn och så. Jag sa inte vad det var för fel på personen heller. Nej, fast det är jävligt hårfin gräns där. Ja. När vi satt och pluggade här om GDPR, jag var chockad själv. För vi fick göra sådana frågor, vi fick göra test på GDPR. Hur mycket ni... Kan, eller hur mycket ni... Hur mycket vi hade uppfattat om GDPR. Ah, okay. Och när jag gjorde svaren så kunde inte jag göra svaren. Fast jag hade... Men man tror ju man kan.
Nej, men det var typ så här, vad får du berätta om, vad får du inte berätta om och så vidare. Och då var det här liksom, då hade man, då skulle man kryssa i de man trodde. Mm. Och då liksom hade inte jag kryssat i, du vet, folks längd och såna här grejer. Alltså, det hade jag ingen aning om att det var så jävla. Ja, det är riktigt jävla. Alltså riktigt jävla med GDPR. Fy. Så att ofta så när folk får de här, ja, du behöver bytt till GDPR och bla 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 och du måste göra si och så, så läser ju inte folk igenom det. Nej. Men om du läser igenom det ska du få se hur jävla det är. Alltså. Det är bara att ta det här kontraktet man automatiskt väljer och kryssa i på Facebook. Mm. Användaravtal, det är typ 60 sidor. Du säljer ju själv. Igen. Du har ju sålt hela din personlighet till Facebook. Och det är som inte folk fattar med det med Facebook heller. Ja, jag har tagit bort min Facebook. Ja, men det har du inte alls. Nej, precis. Är du medveten om allting som du har lagat finns fortfarande kvar? För ja. Du är redan godkännande till det. Så det spränger om du delitar din jävla Facebook. Folk tror liksom, har jag delitat min Facebook? Nu är jag anonym. Nej, det är inte alls det. Nej. Allting finns kvar. Precis all information om dig. Och nu lagras allting på cookies och grejer också. Exakt. Så det är ännu mer skrämmande. Det här, nu ska jag berätta något sjukt. Vi har pratat om det tidigare avsnitt, men just det här. Alltså du söker på väggfärg, massor, bara för att jag ska måla. Mm. Vad tror du dyker upp på Facebook? Exakt. Reklam för Beijers färger, ja. Väggmålningsfärger. Det är äckligt där. Ja, det är någon slags anti-censur. Ja. Det är som stalker, men och vi har ändå godkänt att de ska få ge det här till oss. Alltså direkt produktplaceringar. Fast vi har ju liksom inte... Det är inte så att vi kommer ihåg vart vi godkände det. Men vi har, i och med att vi är med i Facebook så har vi godkänt det. Vet du ifall man kan ha råkat godkänt att Facebook ska spela in ljud? Nej. För att ibland har vi pratat om saker så har det kommit upp. Ja, det är skrämmande. Det skrämmer mig jättemycket. Alltså att båda två har fått samma... Ja. Det kan inte vara en slump. Jag tror seriöst att en tjuv lyssnar ibland. Nej, men däremot så vet jag... Jag vet inte om du kommer ihåg den här FaceTime-fadäsen som iPhones hade. Man kunde lyssna. Man kunde alltså... Folk kunde liksom hacka din iPhone och lyssna på dig bara de kom åt ditt FaceTime. Man kunde alltså starta ditt jävla FaceTime och sen observera dig i rummet. Liksom. Det var någon bugg de hade i sin software. Så att i princip så kunde vem som helst som hade tillgång till din telefon höra hela konversationen och liksom övervaka dig. Det var väl lite grann tidigare det här, det fanns på webbkameror och folk hackade folks webbkameror. Mm. Det har du också hört talas om. Så att man hade en liten tejpbit där. Exakt, ja. För att skydda sig mot den, men ljuden kom ju fortfarande in. Ja. Men jag menar, jo, men folk kunde liksom komma in i folks datorer och sen kunde man se folk i rummen och så. Man kunde liksom övervaka, det är ganska läskigt. Men det är det vi pratar om framtiden, det övervakningssamhället. Mm. Det är ju på väg mot det, mer och mer. Vi är ju redan där. Ja, men som det vi sa. Är inte lika långt gånget som Kina där. Nej, precis vad jag ska säga. Då. De är ju, har ju gått overkill totalt. Alltså jag tror mycket väl att vi är på väg dit i resten av världen också. Ja. För att det blir mer och mer ett kontrollsamhälle. Däremot har jag inga problem om de sätter övervakningskameror och sånt där. Nej. För att förebygga brott. Men det är kul, för det blir folk jätteupprörda över. Men det är ingen som bryr sig att hela ditt liv sparat på datorn. Sant. Fast jag tror inte att det är så många som är medvetna om hur många jävla kameror det finns. Nej. För det finns faktiskt kameror, om du bara kollar upp så finns det kameror i princip på den jävla gathörn. Ja, och drönar och skit. Så. Ja visst. Nej, alltså nej, vi... Alltså, Minority Report kommer säkert bli verklighet. Ja, Eagle Eye finns en film som heter också som är lite åt det hållet. Alltså. Ja, med han Shia LaBeouf. Jaha. Den är faktiskt riktigt. Ja, just det. Den är rätt schysst. Ja. Jag kommer ihåg den vakt. Ja, han blir ju anklagad för att vara någon hacker av något slag. Och det är också kameror och skit överallt. Men jag tänkte på det här, i Minority Report kan vi förutspå brott. Ja. Nu vet jag inte hur jävla... Alltså AI och skit utvecklas ju där och det finns säkert någonting i framtiden som kommer att kunna göra något liknande. Alltså det är, jag tror fan inte att sci-fi är långt från verkligheten. Nej, men det är inte ovanligt att polisen snokar igenom folks Facebook och grejer heller. Åh nej. Nej. Och sen speciellt nu när det har varit så här, folk som har mördat folk och så har de liksom idioterna postat någonting om mordet och sen liksom angett sig själva. Och jag inte hoppas. Fattat det Instagram och du vet såhär. Och roligt ifall någon myndighet skulle bara checka igenom våran chattkonversation. Mm. Det är mycket, då skulle du tro att allting är kodord. Ja. Det skulle vara jätteroligt. Den är väldigt märklig, jag och Jonas har ett eget språk, egen jargong, som inte skulle funka i podcasten. För ni skulle inte fatta det och ni skulle inte uppskatta det heller, tror jag. Nej. Kanske mot och mycket. Men jag och Jonas, vi pratar ett helt eget språk. Man kan säga att det är vårt rövarspråk. Ja, typ, och vi fattar ju. Det är en slags censur. Mm. Vi säger ju saker som betyder helt andra saker. Ibland är det av lathet vi använder det också. Och sen är det kul. Sen är det kul. Meningen blir jävligt rolig också. Ja, kommer det vara så jävla eller blir det så jävla när du är så jävla? Vad är det när du skickar... Vad fan var det där jävla... Jag måste kolla min telefon. Som du har sparat som du tycker är så jävla rolig jämt. Petter, den där jävla...
Vad fan var det jag säger för någonting? Har du sett den där, vad fan heter den där jävla? Ja, precis. Ja, just det. Var det så bra? Ja. Har du sett den där, vad fan heter den där jävla? Ja. Ändå så förstod du ja. På något sätt vad jag syftade på. Ja, det var jättekonstigt. Och då hade jag inte sagt mer än så. Nej. Så att, är du nöjd med att det har gått 30 minuter? Va? Jaha. Mm. Och vi har faktiskt nästan bara pratat om censur. Ja. Fan vad duktiga vi är. Jag tror det. Vi har inte spårat allt för mycket, va? Ja, det var lite porr, men det har ju... Ja, men porr tillhör ju censur. Ja, definitivt. Har du något mer att tillägga? Eller tycker du att vi ska liksom... Nej, det räcker väl så. Jag vill komma in på... Jag tycker fortfarande känns som det är lite grann skräckavsnitt att vi har bara skrapat på ytan av censur. Ja. Det är mycket möjligt att vi kommer att återgå till det här ämnet någon gång tidigare framöver här. Mm. Jag tror inte det kommer bli uppdaterat till flera episoder. Men det känns som att det är så jävla mycket att prata om. Ska vi prata om porr nästa gång? Ja, möjligtvis. Mm. Porr, det är ju säkert ett populärt ämne bland många människor i dagens kultur. Ja, det beror på hur det är ju sånt om. Ämne som är som om det här med censur, nu ska vi återgå med censur. Ja. Det är sånt ämne som är jävligt kontroversiellt ja. I många avseenden. Porr fortfarande idag. Ja. Och det är ju inte det jag bodde förut i det avseendet. Nej. Kanske på samma exakt. Sätt. Men ändå så är det ju liksom det här med porr i butiken och ja. Den här Aftonbladets löpsedlar om att han hade hittat porr i en, vad var det, pressbyrån? Ja, på pressbyrån hade hittat en porr. Ja. Han läser som fan. Och det är ju, vad förvånande, man går in på bensinmack, hittar porrtidningar, nej, är det sant? Ja. Finns det porr på bensin? Ja, det var väl att, porrtidningarna stod så jävla långt ner, bakom någon glasmonter. Ja, det var väl något plexiglas. Ja, varför, jag har aldrig sett. Alltså, grejen var väl att det kom väl någon typ lag, i början så när vi var små så var det ju porr, som, då låg ju porr helt öppet. Ja. Men sen så stoppade de in dem i foldrar, kommer du ihåg det? Ja, just. Så de, man såg att det stod aktuell rapport och filmaktuell och så vidare. Mm. Man såg topicen och så såg man ansiktet, eller huvudet på oftast bruden. Ja. Men när vi var små, då var det ju hela jävla, då låg ju skötet där liksom, mm. i ansiktet på när man kom in i kiosken. Man mötte så sjukt mycket porr inne på macken. Man gick med sina föräldrar. Nej, det var ju porr i överflöd. Ja. Det var ju porr överallt. Vi vart ju inte duggrubbade av det. Eller ja, blev det. Det är frågan. Men det är ju det som har skapat oss till där vi är idag. Mm. Så att jag tycker att det var positivt. Jag tycker att jag är en roligare människa för att jag fick ta del av mycket av det här innan censuren kom. Ja. Så att vi kanske kan runda av det här då. Ja. Men ändå är censuren i grund och botten är väl dålig. Ja, det tycker jag. Jag tycker att folk ska ge fan i vad folk gör för konst. Ja. Alltså inom det, alltså inom media och sånt. Ja, ja, tycker ja, du inte ja. Om du tittar inte på det, det är inte svårare än så. Fast då blir det liksom, om vi ska återgå med det, då finns det ju andra sources liksom. Mm. Tack vare internet så har ju de kunnat kringgå ja. Mycket av den här censuren med konst. Nej, men som där, och film. Man kan ju släppa direkt på internet under tiden, ja. Då behöver du inte ha censuren. Nej, men som du pratade om det där folk spyr och svimmar på skräckfilmer på bio. Mm. Men vad fan förväntar du dig? Det ska vara skräck. Mm. Det ska inte vara någon jävla... Ja, jag tänker inte gå in på det här med it och så vidare, men alltså, ja, no. Det var ju bara ett exempel liksom, ja. Human Centipede och alla de där. Ja. De är jätteäckliga. Men det var ju inte så jävla, men vi är ju jävla också, så att för oss så är inte det där någonting alls. Nej. Vi har ju pratat om det tidigare, att när vi kollar på, eller jag i alla fall, när jag kollar på skräckfilm, jag blir inte rädd. Nej, äcklad kanske man kan. Det är mer estetiken och liksom hur filmen är uppbyggd som lockar mig mer än själva liksom... Mm. Äckliga och otäcka. Det är inte så skräck. Ja, jag tycker inte om någon klipper av hälsena på folk i djurkyrkogården och grejer. Så där kan vara äckligt. Ja, men det är ju paper cuts och ja, det man är... kan relatera till liksom hur smärtsamt det skulle vara. Men ja. Ja, men så det finns ju Serbian film. Finns ju som jag har inte ens vågat se den. Den är... Jag tror idag tror inte att jag skulle våga se den. Skitig. Ja. Den är smutsig som fan. Det räcker med Salo. Ja, den är jag har hört att den har lite grejer där som jag inte det är faktiskt helt okej med. Det är faktiskt konstigt att den kom igenom, att den fick bli släppt alls. Ja, men den är ju helt independent, är den inte det? Den är väl för fan inte släppt från jävla bolagen. Jo, det är den. Ja, jag kommer inte ihåg vilket. Ja, men inte Warner. Nej, jag ska säga inte Warner. Men det är något relativt stort inom skräck i alla fall. Alltså, vi skulle avsluta för typ 2 minuter, så det är jättebra. Ja, vi får avsluta det här avsnittet om censur innan vi har gått till 35 minuter. För folk tycks tycka om att den ligger på 30 minuter och 20 grejer. Jag ska berätta om det sen. Men att det verkar vara en läglig tid. Läglig tid. Lämplig tid att ha. För att när folk åker till jobbet och så vidare. 30 minuter blir det. Ja, så just det. Så det är, så, ja, vi avslutar det här innan det går för långt. För att jag känner som att det kan hålla på hur länge som helst. Så att, vi återkommer och hoppas ni njöt av ekot. Jag tycker inte det känns lika mycket eko.
eller? Det var ju bättre ljud i den förra, mindre ja. Innan, men det duger ju. Ja. Det är mera innehållet som är viktigt. Så är det. I vårt fall. Mm. För att jag har fått höra att vi gör ett bra jobb. Så att, du gör det så. Ja. Mm. Men vi hörs. Ha det bra. Ja. Hej då.